Välkomna att studera hållbara energilösningar och solenergi. I den här videon behandlas olika typer av tunnfilmsteknik som används för tillverkning av solpaneler. Från de traditionella kiselcellerna övergår vi nu till att titta på så kallade tunnfilmsceller eller tunnfilmsteknik. De här cellerna har möjliggjort nya råmaterialkombinationer såsom kadmium tellurid och koppar indium gallium diselenid. För tunnfilmsteknologi används mestadels amorf kisel eller mikrokristallit kisel. De här tunnfilmscellerna har lägre verkningsgrad än traditionella kiselceller, det vill säga monokristallina och polykristallina kiselceller. Men å andra sidan har tunnfilmsceller stor potential för utveckling, särskilt om man använder flera övergångsskikt. Inom tunnfilmsteknologi används ofta amorf kisel eller mikrokristallin kisel. Amorf kisel absorberar solstrålning 40 gånger effektivare än kristallint kisel. Tunnfilmcellens tjocklek är bara 1-3 mikrometer, det vill säga det går åt mindre kisel, det är enklare att tillverka och det blir billigare produktionskostnader. Dessutom utnyttjar tunnfilmcellerna solens spektrum bättre och antal euro per wattkostnaden blir lägre med de här tunnfilmscellerna. Verkningsgraden är inte så bra, men den kan förbättras genom att använda flera lager och flera PN-övergångar. Med så kallade tandemceller som består av morft och mikrokristallin kisel så har man lyckats uppnå en verkningsgrad på 11-13% i laboratorieförhållanden och i kommersiella tillämpningar cirka 10%. Med andra tunnfilmsceller baserade på amorf kisel har man uppnått en verkningsgrad på 6-10%, vilket är ganska blygsamt jämfört med verkningsgraden i kommersiella applikationer för mono- och polykristallina solceller. Å andra sidan har tunnfilmscellen andra goda egenskaper, som till exempel den här flexibla formen som öppnar upp för många nya användningsområden. Solceller kan också tillverkas av flera andra material och deras egenskaper kan styras noggrant med hjälp av de ingående materialkomponenterna. Den här namnkombinationen CIGS tillverkas av koppar, indium, gallium och selen. Och den kan växa till sig på flera olika underlag som rostfritt stål eller polyetenplast. De här cellerna tillverkas i regel genom förångning i vakuum och de är dessutom böjliga och har förhållandevis höga verkningsgrader. För några år sedan så var verkningsgraderna i kommersiella tillämpningar 10-13% i genomsnitt, men nu talas det redan om att man ska ha uppnått 16% i kommersiella tillämpningar. Och i laboratorium så har man uppnått verkningsgrader på 19-24%, vilket betyder att den här typen passerade den polykristallina cellen i november 2013 redan beträffar verkningsgrad. Det kanske mest intressanta med tunnfilmsceller är den här användningspotentialen. Det vill säga man behöver alltså inte nödvändigtvis längre fasta konstruktioner som ramarställningar, utan de här tunnfilmscellerna kan direkt integreras i fastigheter, till exempel direkt på plåttaket. Här på den här bilden visas installation av det finländska företaget Virte Solars tunnfilmsceller på ett plåttak. Kadmiumtelluridceller får växa till sig på glas vid temperaturer på lite över 400 grader Celsius. Den övre ytan
Halleraren måste vara transparent och släppa igenom så mycket solstrålning som möjligt. Och produktionen av det här kadmiumtellurid-cellerna har lite bromsats upp av det faktum att kadmium är mycket giftigt. Och kadmium är alltså giftigt för levande celler, och därför är det viktigt att se till att den här återvinningsbiten ordnas så att kadmium inte kommer ut i naturens kretslopp. Alternativa material istället för kadmium har också testats med relativt stor framgång. Cellerna har relativt hög verkningsgrad, storleksordningen 13-15%, och de är förmånliga, och euro per wattpriset är förmånligt jämfört med kristallina kiselceller eller 3-5-kombinationshalvledare. Kadmiumtelluridceller har också det minsta koldioxidavtrycket, lägsta vattenanvändningen och den kortaste energiåterbetalningstiden av all solenergiteknik.